Härligt, nu har vi kameran här bak också. Nu ser vi allt vi gör. Då ska vi börja med att gå igenom checklistan. Okay. Förarvikten, när du sitter i och jag sitter i så är den okej. Okay. Är man ensam i och lätt under 70 kilo, då behöver man lägga i vikter fram. Jaha, för att annars tippar den där. För annars så blir den för baktung som man säger. Mm. Man måste alltid ha ordentligt med vikt framåt. Sittpositionen, då tittar jag på att du verkar se ut. Du känner att du sitter hyfsat bra. Ja, jag sitter bra. Fastbindningsremma sitter fast på kroppen. Det gör inte ont någonstans. Nej. Så får du ta handen på spaken. Mm. Ska vi göra roderkontroll. Först framåt, därefter bakåt. Så jag känner att vi kan göra fulla utslag. Mm. Sen åt vänster och höger och fulla utslag. Fötterna, sidroder fullt åt höger. Fullt åt vänster. Det här är bara för att det inte ska vara någonting som är i vägen. Ja, då. Sen testar vi bromsen igen. Då drar jag ut den. Kollar att den kommer ut på båda sidor. Mm. Fäller in och sen är det viktigt att man låser bromsen så att den inte kommer ut när vi startar. Sen finns något som heter trim. Du har ett litet handtag på spaken framför lillfinger kan man säga. Det är något man använder för att trimma flygplanet. När jag har ställt in det då. Mm. Höjdmätaren ska stå på noll. Mm. Sen kollar jag radion innan vi startar. Vi har inget hjul. Vi har ett litet stjärthjul, men det finns också ett löst hjul man kan sätta på flygplanet. Och det är borttaget nu. Okay. Vi har inget vatten i. Huvarna är låsta. Det är väldigt viktigt så de inte blåser upp. Mm. Och sen så kör vi. Kungsängen radio, Sigrid Erik Urban Petter Niklas för start stråk 11. 1000 meter minus och när sätter. Nu känner man att värmen där kommer. Nu spänner han linan. Och med hjälp av de här killarna som går vid sidan om och visar när linan är spänd då. Mm. Jag startar med spaken lite bakåt så här för att lyfta upp nosen. För jag har ett litet hjul under din rumpa. Mm. Nu tittar jag på linan. Jag ser när den blir sträckt alldeles strax nu. Mm. Och sen siktar jag nu mot honom bara. Ja, mot planet. Just det. Så, nu rullar vi på huvudhjulet. Jag ligger rätt på vingarna, balanserar. Ta spaken lite sakta bakåt. Sen ligger jag kvar uppe i marken för att inte dra upp hans stjärt för mycket. Sen är det ganska enkelt, han stiger uppåt nu, han vet vad han ska göra. Nu siktar jag mot hans kropp hela tiden. Där framme. Och nu i början så kan det vara lite grann, man åker in i lite lätt, som vi säger, turbulens eller termik och att det kan gunga lite grann. Men sen kommer du märka att det är ganska stabilt. Ja, men shit vad häftigt. Shit, vad kan vi dö högt upp? Ja, om vi tittar på instrumentet bara jättesnabbt så kan man se att vi är på 400 meters höjd. Och nu flyger vi med ungefär 110 km i timmen. Och det stiger med 3 meter per sekund och det är ju tack vare att bogserflygplanet drar oss uppåt dem. Mm. När vi flyger själva sen så kommer det att sjunka lite grann. Nu är det uppe så högt att vi måste fundera på att koppla ur. Då ska du dra i det här gula handtaget. Nej. Nu eller? Så drar du i det en gång. Det är det här ploppen. Det gula ploppen där, jag just det. Då släpper liman. Han svänger till vänster och vi svänger till höger och jag svänger lite till vänster. Oh shit, vilken känsla. Nu känns det som att jag har tappat. Nu gick vi över från att stiga uppåt till att funka neråt. Och då blir det själva övergången, kan man ju känna det. Men när vi fortsätter vår glidning neråt. Nu så känns det ju ganska stilla igen då. Så det man upplever är övergångarna från stig till sjunk och från sjunk till stig. Ja, och vi fortsätter runt då. Åby vi tittar på. Nu börjar sikten att bli så att vi ser kanske 35 km. Katrineholm ser inte jag, men jag vet att det ligger där. Och tyvärr ser jag inte Linköping heller, men om vi fortsätter med nosen runt här lite grann så har vi Skärblacka röken till vänster. Och sen till vänster, rakt ut nästan på tyvärr ser man faktiskt Roxen. Det är lite svårt att se. Man kan ana sjön där då. Och normalt sett brukar man också kunna se byggnaderna som ligger i den här delen av Linköping. Du ska få känna lite på spaken på vägen fram här. Då håller du vänster hand på vänster knä. Mm. Vilar med höger hand på spaken. Mm. Och så du, och fötterna på pedalerna. Yeah.
Och så kan du föra fram spaken lite försiktigt, ska jag säga. Oh, kommer lås. Ja, lite till kan du göra. Du märker att det är som sagt känsligt råd det där. Då. Du ökar farten. Skjuter spaken lite ut bakåt. Då går nosen upp och då minskar farten. Men är det för att det blir mer, är det G-kraften när man dyker liksom, eller? Ja, G-kraften känner man när man svänger och när vi tar upp nosen känner man G-krafterna. Det är där du känner när du får fram spaken, det är mer det här till hisna. Det är egentligen en G-kraft det också. Och det är G-kraften när den blir mindre än ett. Om jag gör så här. Då blir det kittlar i magen lite då. Och gör man åt andra hållet så blir man lite tyngre. Och det är ju G-krafterna som man säger då. Och gör man här rörelsen runt så blir det en looping. Mm. Om vi för spaken åt vänster lite grann, om du tittar framåt och så får du åt vänster. Och så kan du föra spaken åt höger. Så ser du att flygplanet lutar. Mm. Nu håller jag kursen med fötterna här. Mm. Så kan du föra spaken till vänster igen. Så försöker vi hitta ett läge där vi ligger horisontellt. Där. Och då håller vi spaken i mitten. Så man får liksom parera mer än att bara styra. Ja, alltså man kan säga att man flyger hela tiden rakt fram. Och om jag märker att, att det händer någonting, då försöker jag korrigera det. Och sen har vi sidrodret i fötterna. Kan du föra fram vänster fot, trycka på vänster sidrodret så ser du att nosen går åt vänster. Ja, och så tar vi åt höger. Och sidrodret är lite tyngre så det får man trampa lite hårdare kan man väl säga då. Än om man upplever att spaken är väldigt lätt att röra. När vi ska svänga, då måste vi kombinera de här orden. Och nu ska vi svänga åt vänster en gång här. Och då kommer jag att göra på följande sätt. Jag för fram vänster fot och sen lutar jag flygplanet åt vänster med spaken. Och sen är det, det här är bra. Nu lägger vi oss och svänger lite. Och nu har jag fört tillbaka spaken, för annars så skulle det bara luta mer och mer och mer. Men så, skulle du alltså rent tekniskt kunna rotera runt din egen axel? Ja, det kan vi göra. Vi kan göra en roll då. Ja. Då ska man inte ha det här flygplanet med de här vingspetsarna på. För att nu har vi vingspetsar som gör att det sjunker lite mindre. Så jag kan bara svänga runt. Nu står väl din kille där med den här någonstans. Nu ser vi våran skugga där. Ja, just det. Vad häftigt. Man pratar ju om G-krafter då. Så när man svänger så ökar belastningen lite grann. Ja, det är så jävla coolt där. Och jag ser dem och sitter där nere. Det här gillar jag. Det var så himla ball. Nu kommer det en när jag hittar där. Ja, just det. Ska hon också flyga eller? Ja, jag tror. Jag hoppas att inte brukar så mycket kampanj bara. Nej, då kanske nog är lite vinnigt också. De var ute här och åt frukost och det var lite jordgubbar och champagne. Ja, det var det. Det här är ju en perfekt möhippegrej. Ja, det är det. Det är så häftigt och man behöver inte planera så mycket. Och vi flyger mycket sådana. Ja. Just möhipper och svensexor och sånt. Ja, många som kommer och vill göra det. Jag funderar på, min pappa fyller 50 nu. Ja, det är perfekt. Han flyger över Norrköping, förstår jag. Nu har jag fått upp landningshjulet under våran rumpa. Och jag är nere på 200 meter knappt så att du svänger in. Och nu kommer jag att flyga parallellt med våran landningsplats. Okej. Okay. För nu sa att du flög som en fyrkant så att vi skulle känna igen märken. Just det, det är lite grann så. Nu siktar jag bort mot, det finns en blå byggnad borta i hamnen där. Okay. Lite grann åt det hållet. Sen beror det på vilken höjd jag har. Nu sjunker det lite grann här så då håller jag mig lite närmare fältet och om jag har lite mer gott om höjd så kan jag lägga mig längre bort. Mm. Vi har ju ingen motor så att vi kan börja om utan vi måste se till att vi alltid planerar våran flygning så att vi kan landa på startplatsen igen. Och jag har aldrig varit med om något annat så de flyger många tusen starter. Ja, inget man behöver vara orolig för. Nu får man ju lite mer höjdkänsla. Man ser träden och så, det blir lite tredimensionellt nästan. Ja, nu känner man ju liksom att man är nere vid marken. Just det. Det är nästan lite läskigare när man är. Alltså högre upp så får man inte känna känslan. Nej, när man är högre upp så behöver man inte tänka på det. Nej, precis. Nu börjar det bli så att det stiger någonstans, men nu har vi lite mer sjunk här istället. Ja. När jag är nere på 100 meter ungefär brukar man säga, så kommer jag att svänga vänster. 90 grader. Och flyga tvärs på vår landningsriktning. Och kommer göra en låg överflygning norr om gränsstråket
tittar jag mot fältet för att kolla att det inte finns någon som står på stråket. Det ser bra ut. Kul. Det var en bra julklapp alltså. Ja, det var roligt att han klarade också. Nu börjar jag svänga in mot fältet. Lutar omkull lite till. För att hamna mitt i stråket ungefär. Och sen använder jag mig av det här blå handtaget för att ta ner höjden. Ja, just det. Bromsa upp då. Och nu gör jag så att jag håller nosen ordentligt nere. Det gäller att hålla farten. Och sen ska jag naturligtvis se att jag kommer över det där staketet. Gärna därför. Det blir sånt snabba stopp annars. Jag siktar i början på stråket lite grann. Ser du när jag kommer? Ja, då, inga problem. Håller ner nosen, siktar mitt i stråket. Det känns mycket bra.